Glad Halloween månad allihopa. Jag måste spinna lite snabbt för det är medicin någonstans. Och då måste jag vara försiktig så jag inte får copyright. Men glad Halloween månad för er allihopa. Det är Dogga och jag ska visa tre glittrande Halloween saker. Jag kommer inte få igen nu vad jag ska spela. Nu kör vi. Det här ska jag visa. En gravsten. Det står RIP. Det är inte bra eller dåligt. Den ser ut så här. Yes, och den var snygg. Och den ställer vi där. Där. Och sen har vi ett spöke som ni såg en Halloween show. Det här glittrande Halloween-spöket. Yes. Ooh, läskigt. Ooh, creepy. Den ställer vi där. Det är mina två saker. Sista saken redan nu. Det är den här frumpa glittrande saken. Så här ser den ut. Och de är glittriga för gillar dem. Och de var för mamma säger. För nu bor vi här. Och då passar vi på att ha de här. Yes. Men det var de jag ville visa för idag. Halloween gillar, Halloween går till och Halloween premiär, så missar ni aldrig nästa Halloween video, nästa Halloween video, och så får Halloween ringklockan och Halloween gillar, så missar ni aldrig nästa Halloween video. Glad Halloween månad.